Jaha, vad du köpt? Ja, jag har köpt vetemjöl. Vet du, kan du äta mjöl och vissla samtidigt? Jag ska visa, jag kan det. Jag kan nämligen öppna här. Jag kan öppna, så kan jag då käka vetemjöl. Sen ska jag vissla, ska vi se om det går. Nej, jag måste ha mer. Det går inte allt. Nej, det går inte. Jag försökte vissla, blinka lilla stjärna. Nej, det var jättesvårt. Så, i alla fall. Här får du tillbaka den här. Så, det blir 16 kronor. Så. Hej då. Hej då. Jaha. Den här kan jag sälja igen. Det är bara att tejpa igen här. Så. Så, nu ser det som nyöppnat ut.